Nu har vi to möjligheterna för det av kvarvärliga fyra gånger synelse. Kvar går med sig och känner land. Kvar ska rejta vid en fembänk och ejtkoppen. Fyrstanna mannfolk i kö vid hessa hur. Kvar är det som går nätjen och nölse. Hvað sér allt svo panelið til spurningar sem Nölsingon? Allt svo? Hví það svo trúbult sér að það ungu Nölsingon að segja mann? Og hvað við stöðst? Og súst, menn ekki minst, klára damanar Nölsingon að kabarett, Utan snappa Hansen. Får svär upp allt detta och i Ovastevnukabarettin I Nölse 12-15 august tar vi det avtuga Tann Nakni Sannleikin. Kabaretten, hon är gau. Det ser Nölsingar ut till förrän.